Axel får en riktigt fin start från innebana. Riktigt bra start. Och han är en riktig gentleman för att hjälpa till. Låna till i follerna förut, Axel. Han är hemmaåkare in i fienden, Axel. Men vi har ju också en till hemmaåkare som ger sig. Det är Tim som kommer här. Trampa nu, Bella! Och så har vi Ludvig också. Det är riktigt hårt. Det är riktigt hjälp för åkaren. Så det är Emil som kommer där. Och Tio kommer föran också. Vi har ju en fart på Tio där. Så streper sig med Tio upp på en femte plats för Ludvig. Eller sjätte kanske. Ludde, kom igen. Öka. Bra, Emil! Bra! På Isabella. Nej, jag inte. Jag ser helt fel. Hela vägen, Ludvig! Jobba! Det är stelhårt med Ludvig och Isak. Och sen är det då. Här kommer Axel in. Mycket bra. Och sen är det Emil. Och Theo. Och...